riktigt, riktigt gammal låt. Heter Neutral, den som är. Yeah.
eftersom vi tror på vad vi säger. För ovanlighetens skull. Så står vi också för det vi säger. Därför håller det inte att stå mitt emellan, vilket Svensson väldigt gärna vill göra. Svensken han vill inte gärna stå mitt emellan, det är väldigt bekvämt, han vill inte stå för någonting. Så klarar han sig, smyger sig någonstans ute i skogen. Bara när det gäller Gud går det till det. För Gud ser oss, han läser oss som en bok, han läser oss utan innan, han vet precis vad vi är, vad vi har, vad vi döljer, vad vi inte döljer. Vare sig vi tror på honom eller inte så är han sån i alla fall, han kommer inte förändras utan han är densamma igår, idag, så och i evig tid. Heter det. Nu läste jag ett bibelord. Om det var någon som inte visste det. Nu ska vi sjunga en sång. Som är ganska gammal. Ännu äldre faktiskt. Eller ja. En låt som skrämde ett klag på tanterna i frikyrkan på 70-talet. Nu tycker de att vi... Tycker de om oss faktiskt? Yeah. Okej, okay, se. We'll be right back.
Jesus is a sanning God.
som igår. Även om vi inte har en ark att bygga på. Vi väntar på min Europa, att Jesus kommer att vara. Yeah.
Absolut.